Hallå och välkomna till en ny video. Som ni ser är ett nytt paket på ingång. Den förra unboxingen, det var av en sån här oljeskimmers fidget spinner som liksom bara en linje, eller vad ska man säga, det är ingen sån här trekanter som stannar, utan det var en rak. Nu har det eventuellt kommit en ny, jag är inte säker än vad det kommer vara, men jag tror det. Det ska vara i det paketet. Lite konstigt så lapp man fick på det också. Goods not fulfilling the conditions laid down in articles 28 and 29 of the Treaty of the Functioning of the European Union. Like, what the fuck? Konstigt. Jag läste någon typ nyheter om att många fidget spinners har blivit liksom konfiskerade av tullen för att de inte är säkra. Men vad fan? Hur kan en fidget spinner inte vara säker? Visst, om man snurrar dem med såna här högtrycks eller komprimer, vad heter det? Såna här luftgrejs som man fyller däck och grejs med. Det får man ju skylla sig själv, men om man bara spinner dem med händerna kan det inte vara farligt. Det var allt som var i där. Åh, jäklar. Det är sån här fin väska typ. Kolfiber. Fan, det här tror inte jag man skulle få med alls. Lite sämre kvalitet dock på den här dragkedjetypen. Men om vi kollar. Jag har min aning av vad som kan ligga här i. Och ni värsta spänning här. Kolla långsamt. Åh, jäklar. Det är den här med kugghjulsspinnen. Den här har jag sett fram emot länge. Det var... Oj, fick man en verktyg med också? Kanske för att skruva loss. Det är sån här sexkant. Men schysst att man fick ett fodral. Man. Det är liksom, det är inget dåligt här. Men kolla på den här. Åh, jäklar. Shit. Kolla, det här är liksom kugghjul man snurrar på utan. Alla snurrar samtidigt. Shit. Och sen är det typ, jag vet inte hur de sitter fast. De sitter väl fast i de här punkterna. Men kolla, den är röd och guld. Kugghjulen guld och själva den här metalldelen i rött. Ser inte ut att vara några repor heller. Utan den här är riktigt bra kvalitet. I Sverige har jag sett de här kostar typ nästan 300 spänn. Den här kostar 170 med frakt från Kina. Och jag tycker vi drar igång och kollar hur det här kommer gå. Åh, jäklar, vad coolt. Det är liksom, jag tror det inte, det är liksom inget kullag i det här, utan det är bara kugghjul som snurrar mot varandra. Och den verkar ändå liksom köra på ett bra tag. Shit. Det här är typ den coolaste fidget spinner jag har sett. Åh, jäklar, vad cool. Man ser liksom att kugghjulet där i mitten när jag håller i. Det är liksom stilla. Och sen liksom åker och snurrar alla runt. Och det är så jäkla synkroniserat. Så det är helt... Så kolla. Sen kan man hålla i den här. Och bara snurra på själva kugghjulen. Oh shit. Oh jäklar, det är det här. Oh, fy fasen. Så vi kan köra en på backen också. Så får vi se hur den låter och om den fortsätter snurra ett bra tag. Oh jäklar, den går faktiskt. Den kommer nog inte snurra lika länge som den här. Vi kan dra igång den också så får ni se. Kör. Och den kanske ska snurra igen på. Här är bättre. Men den verkar ändå liksom fortsätta ett bra tag. Ja, men det här måste jag faktiskt rekommendera. På Wish-appen WISH så kan man köpa sån här frakten. Jag vet inte, det var väldigt snabb frakt på den här. Den tog typ under en månad. Den här tog ganska länge, men det här gick väldigt snabbt. Och plus att man får värsta fodralet med, så här kolfiber, jag tror det är väl något fake, men i alla fall. För man vill förvara den där. Den går säkert också att sälja ganska dyrt sen. I och med att den kostar så mycket i svenska butiker, men... Den snurrar på, jag trodde inte just med tanke på att det är kugghjul att den skulle vara så bra. Om man kollar på de här, om man kollar på det yttre kugghjulet. Ska se så ni får en bra snurrfart. Så ser man att liksom det är... Stå stilla i relation till sig själv. Men det är den här mitten som gör det mesta. Ja, men det där. Det får tummen upp av mig.
Och jag hoppas ni också tummar upp videon. Skulle grymt uppskatta det. Och kommentera jättegärna här nere vad ni tycker. Har ni själv skaffat något så här nu? Har många fler videos på Fidget Spinners. Och prenumerera jättegärna till kanalen. Har massa teknikvideos. Och har även en annan kanal. Carvlog Sweden finns länkad inne på min kanalsida där jag vloggar. Men hoppas ni haft en bra dag. Så kommer vi höras igen imorgon. Så hejdå!